Då ska jag lösa den här ekvationen. Jag gör om högerledet till en tiopotens. Så jag har basen 10 och exponenten blir då 1, 2, 3, 4, 5. Och eftersom att det är 0, så blir det minus 5. Så här har 10 10 upp till X lika med 10 upp till 5. Och Eftersom baserna är lika stora så måste också exponenterna vara lika stora för att likheten ska gälla. Så X måste vara lika med minus 5 här.